En liten stund med Jesus, och vad den jämnar allt och ger åt hela livet en ny och ljus gestalt. När jag är trött av vägen och allt som möter mig, en liten stund med Jesus och allt förändrar sig. En liten stund med Jesus och hjärtats oro flyr och blicken vändes åter från jordens små bestyr till kommande söndag. Så handlar evangelietexten om Marta och Maria, Jesu vänner. Och vi får möta dem i Marta och Marias hus. Och ni kan föreställa er att Maria, hon har satt sig vid Jesu fötter. Hon lyssnar, pratar, samtalar med Jesus. Marta, hon har mycket att göra. Och hon nu bekymrar hon sig för att hon får göra allting själv. Här kommer vi in i texten. Hon kom och ställde sig framför Jesus och sa det: Herre, bryr du dig inte om att min syster låter mig ensam ordna med allt? Säg åt henne att hjälpa till. Herren svarade henne: Marta, Marta, du gör dig bekymmer och oroar dig för så mycket, fast bara en sak behövs. Maria har valt det som är bäst, och det ska inte tas ifrån henne. Jag är ofta Marta. Ofta. Jag har mycket jag ska göra. Både hemma och på jobbet. Men på senare år, också faktiskt på grund av att jag varit sjukskriven för att jag har haft för mycket stress i mitt liv, så har jag tränat mig medvetet och i min längtan på att vara Maria. På att sitta vid Jesu fötter, som vid ett altare, som vid ett ljus. Att vända sitt ansikte mot Jesus, att få vara i hans närhet. Var finner du din vila? Var kan du sitta vid Jesu fötter? Någonstans i ditt hem? I naturen? När du cyklar eller när du springer kanske? Eller bara när du diskar? Var är din lilla stund med Jesus? Så giv mig, käre Herre, ja, giv mig ofta då en liten stund med Jesus i hemmets tysta vrå. Mitt hjärtas djupa längtan är denna enda blott. En Vi ska be tillsammans dagens bön. Barmhärtige Gud, när oro och bekymmer får makt över oss, hjälp oss då att vila i dig. Skilja mellan stort och smått och lämna framtiden i dina händer. I Jesu namn. Amen.